Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom grafiska lösningsmetoder. Men jag kommer bara använda den här miniräknaren som ni ser här. Casio FX9750. Om ni har inte likadan så jag hoppas att ni kommer att hänga med ändå. Det här är Mate 3B, Mate 3C redan, så ni kan redan den här egentligen. Så ni kan redan era miniräknare, så hoppas att ni kan allting, era knappar nu då. När jag ska lösa ekvationerna så jag kommer att använda Screen Receiver heter den. Men det är exakt samma knappar som jag kommer att berätta medan jag löser det. Så den som output bara är den som ni ser här sen, the Screen Receiver. Inte den här. Ni kommer inte. Så om jag gör här kanske, som ni ser här, så jag har menu där, exakt samma som ni kommer att se. Och sen kommer jag att välja Excel där. Så har jag redan en del. Jag kan delita så att ni ser. Det är den som jag kommer att använda mycket. Så om jag kan ta bort den där så ser ni redan. Och om vi kan börja med den här exempel nummer ett i er bok så finns det i är lika med 2x. Så x är under alfa, den knappen röd, minus 1 där. Och sen den andra blir 8 minus x, det är ekvationssystem. Så om vi drar där f6, så ni ser att jag har två linjer som möts någonstans. Om ni vill veta var möts de så har vi F5, ser det, F5. Så ser ni att det finns som heter ISCT eller Intersection. Och det är också F5. Så kommer ni att se att jag har den här. Har lösningen X är lika med 3 och Y är lika med 5. Ska vi titta något annat? Där vi Exit. Där vi 8 minus 2X. Så där ja. Den, sen 2 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x. Så vi kan göra draw. Så ser ut som er bok i alla fall. Om ni vill veta vad möts dem eller lösningen på den så har vi gissel, intersection gissel en gång till. Så vi får hoppas att det är ungefär 2,44 i x och i är ungefär 3,12. Ska vi titta 13,56 nu då? Ska vi titta på lösekvationen grafisk står där. Så har vi, vad vill de? Då har vi exit igen. Då har vi x upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Så det är med 6x. Här där med 6. Och den andra. X plus 1. Så det finns två funktioner där. De har inte bara skrivit. De har skrivit vad det är lika med. Så ni har två ekvationer egentligen. Så draw. Där ser ni. Och vi skulle titta på. Vilken fråga som helst. Om ni vill titta var träffas någon så har vi gissel och sen intersection. F5 igen. Så har ni där den första och den andra. Så är det. Den här som de säger vi börjar med att välja fönsterinsättning till exempel. Det där. Om ni ser inte det till exempel. Jag tar exit och draw. Om ni ser inte, om ni vill se allting så jag skulle bara göra zoom. Och sen lite mindre. Out. Out och sen enter då. X. Så ser ni allting som finns på eran bok. Vi ska titta på nästa. Här ni x upphöjt till 2 fortfarande. X upphöjt till 2. Så tar jag med 6x. Nej, det var samma.
Förlåt. Plus 6. Så ni har 2. Nu där. Vill ni göra att det ska vara lite bättre? Nej, det syns inte istället. Ska vi ta standard då. Och det lät lite bättre. Det ser bättre ut. Så har vi Gisold Fm. Intersection. Fm x är 0,76 och y är 2. Och den nästa är 5,23. Så där är intersection då. När x är 0,76 ungefär eller 5,24. Ska vi titta på C. Exit. Är det samma? Är det samma? Men den här, den tredje är x upphöjt till 3. Nej. Upphöjt till 3 menade jag. Subtraher med 5x. Så om vi... Då har de ritat på det här sättet. Så har vi Gissel. Intersection fm igen. Så träffas de bara en gång. När x är lika med 2. Så. Finns det mer? Ja just det. Det finns en till. Som heter 1357. Nasrim månadshyra är 5000 kronor. Prognos 1. Månadshyran kommer att öka med 400 kronor varje år. Kanske kan skriva på det här sättet i min räknare direkt. Så 500. 5000 plus 400x. Det var den första prognosen. Andra prognosen. Månadshyran kommer att öka med 6%. Så har vi 5000 från början. Multiplicerar med 1, den ökar. Så förändringsfaktor är 1,06. Den ökar med 6%. Upphöjt till x varje år heter det. Som ni vill veta vad det är frågan. Ställ upp två funktioner. Det har vi gjort. Som visar hyran i kronor efter x år för de olika prognoserna. Undersök grafiskt vilken prognos som ger den högsta hyran. Ska vi se. Draw. Det ser jag inte. Så window. Zoom. Auto. Kan vi börja med den? Där är det. Som är en bok. De börjar i samma. 5000 då. Sen ser ni att det. Där. Här. Hoppas att ni ser här. Den går upp där. Så den första, den andra prognosen blir dyrare i längden. När är det? Efter vilket år, så man kan titta intersection där. Och den andra. Så efter 10 år så blir det dyrare den andra prognosen. Som ni ser där. Vad säger du? En ökning med 400 kronor ger den de 10 första åren en högre hyra. Medan en ökning med 6% per år från och med år 11 ger den högsta hyran. Så den här är dyrare för de första 10 åren, den här. Men efter det så blir det där. Så jag vet inte om det lönar sig att välja. Det beror på hur länge vill man bo i den lägenheten. Det beror på. Ja, jag hoppas att ni har lärt er lite hur man använder mina räknare. Som sagt, jag kommer att lösa alla uppgifterna i boken. Ge lite lösningsförslag, men jag kommer att använda bara mina räknare. Jag kommer inte att skriva några svar och sådana. Bara mina räknare den här gången. Jag kommer inte att använda grafisk papper och sådana. Så det är bara mina räknare. Lycka till!